Kära tittare, nu kandiderar jag till kommunfullmäktig i min hemkommun Norrköping. Jag är första namn på Sverigedemokraternas lista och får du rösta i Norrköping så hoppas jag såklart på din röst. Det har varit ett par fantastiska år med ett härligt gäng här på Riksredaktion och det är faktiskt inte utan vemod som jag nu går vidare för att bli kommunpolitiker. Men jag gör det eftersom Sverige och Norrköping behöver alla goda krafter som kan ställa vårt samhälle till rätta igen efter åratal av vänsterns vanskötsel. Sverigedemokraternas politik behövs. Norrköping det är en fantastisk stad med en lång, anrik historia, vackra promenader och vattendrag Gamla industrikvarter och Sveriges bästa fotbollslag och basketklubb. För att inte tala om människorna här som verkligen är stolta över sin stad. Min gamla mor hon växte upp här. Det här var min mormors och morfars hemstad. Ja, det är lätt att älska Norrköping. Och just därför så gör det ont att se hur oansvariga och klåfingriga socialister har gjort sitt bästa för att förstöra vårt Norrköping och låta djungelns lag råda i stadens förorter. Men Norrköping ska bli tryggt och bra igen. Vi ska ha lag, ordning och integration i stan. Vi ska ha bra skolor med trygga elever och lärare som förmedlar kunskap. Vi ska ha en trygg vård och omsorg där man kan tala med varandra på svenska. Vi ska ha rätt att säga nej till gigantiska vindkraftverk om vi inte vill ha dem. Vi ska hålla våra fina jordbruksmarker öppna och vi ska se till att människor över hela kommunen kan bo där de trivs och driva företag. Samt ta sig till och från stan när de behöver. Och vi ska hushålla med skatten och ge människor valuta för deras pengar. Trygghet, ordning och integration det är våra viktigaste ledord. Vi vill samarbeta med vår polis och påverka dess inriktning i kommunen. Vi behöver bland annat få tillbaka ungdoms och narkotikagrupperna och tidigt ta tag i problemen. Vi behöver också förstärka polisens arbete genom att vi i kommunen anställer fler väktare och sätter upp kameror på offentliga platser. Norrköping är en av de kommuner som har tagit emot många migranter under åren. En stor del av dem har förstås kommit och bli en del av vårt samhälle och de bygger vidare på Norrköping och på Sverige. Ja, men jag säger välkomna! Men långt ifrån alla har kommit in i det svenska samhället och det har skapat stora problem. De arbetar inte och det saknas framförallt acceptans för vårt svenska sätt att leva. Bidragsberoendet som vänstern försätter dem i fördjupar problemen. Det är en viktig skillnad mellan socialisterna och oss. Vi tror på människans förmåga. Därför är Sverigedemokraterna faktiskt det enda parti som har en ordentlig politik för att lyfta förorternas människor, för att ge dem riktiga förutsättningar och ta sig ur den socialdemokratiska mardröm av beroende som de har hamnat i. De rättegångar efter korankravallerna som just i dagarna pågår, bland annat i Norrköping, de påminner oss om allt detta. Att då tillåta moskébyggen i stan med ljusskygga finansiärer och otydliga huvudmän, ja, men det är helt fel. Vi kommer att sätta stopp för det. Socialdemokraterna har fått styra Norrköping i nära nog ett sekel. Trots att det är decennier av socialdemokratiska misslyckanden som ligger bakom det kaos som har växt fram i Sverige och även i vår kommun Norrköping. Nu är det nog. Vi ska inte ha ytterligare fyra år av socialdemokratiskt styre. Det är dags för en förändring i Norrköping till det bättre. För trygghet i stan och för ordning på torpet. Ja, allt kommer naturligtvis inte att bli perfekt över en natt. Men vi kommer att kunna göra mycket positivt redan från dag ett. Jag är optimist. Eftersom Norrköping i grunden är en fantastisk stad och Sverige ett härligt land med enorm potential, så behöver vi bara få ett slut på det socialistiska styret. Så var du än bor i Sverige så hoppas jag att du tänker efter noga innan du lägger din röst, bara av gammal vana, på någon som har ställt till det. Och Bor du i Norrköping så hoppas jag förstås på din röst. Jag lovar att förvalta den väl och göra mitt bästa för att göra Norrköping bra igen. Jag heter Kristoffer Jarnvall och jag kandiderar för Sverigedemokraterna i Norrköpings kommun. Tack för att du har lyssnat på mig och på återseende.